Nej, det är live. Ja, visa nu vad du har gjort. Slarvi Johnny, Mr. Kilau. Olja på banan. Olja på banan. Det är jävla med för lätt att hålla. Hej, hej, hej. I'm meow. Oj, somarna, somarna. Som de nära. Ja, ja, alive. Hon är hes din kärring idag. Ha, ska du få vara med? Och så Johnnys fräkniga Hanna jävel. Kan ni ha det hemma i era fetrövar? Det är fint det här. Säg nog vad, säg nog vad. Kan ni ha det hemma i era fetrövar? Ska vi se något roligt? Det kan vi gärna ta. Jag kan inget roligt. Nej, jag kan göra så här. Du kan ju mona. Nej, då har han vajer först. Då ska vi jävla se något som är vitt. Det är för jävligt. Nej. Det går inte. Läckor. Det blir steinare. Kan du ha det hemma i den fetrövan? Akta vågen. Tänk att du får lite beach här också. Krutolja. Nej, du går och dricker rö. Kom. Låter gott. Kan du ha det hemma i rapetrövar? Goda gobbar. Kolla in den här nu då. Min massör. Mamma. I love Sweden. I hope she come back. I never heard before. Yeah, before. She's just, you know, say hello. Maybe she work with us. Yeah, maybe she not come back. She give massage now. Oh, maybe yeah. Yeah, if she give massage, she not here. Yeah. She take off. But you try telephone. Hello, later. Baby. Love. Peace away. Night. Peace away. La. She tamgan. Tamgan, เดี๋ยว โทร ไป ใหม่ แล้ว กัน นะ ค่ะ สวัสดี ค่ะพี่บีไม่รู้ไปไหนโอ้ทำไมใบกลายไปชอบถามแล้วใบโอ้ลืมเออ what you do you go room กะ Swedish word room กะ she go to lunch now she's in the morning yeah so she's trying anyway I just in exchange I try to teach her some bad words and or good words in German yeah good some bad oh good the words good exchange you know I mean. You have to come at night here, I mean, it's... Can I hold him? I have a fetrövan.